Tack. Jag ska berätta om ett projekt som vi kallar Maiken. Det här är ett nystartat projekt som beviljat i slutet av förra året. Och det är en förstudie, så det är en kort projekttid som vi ska avsluta det i år. Det vi ska jobba med i Maiken är utskiljningshärdande rostfria stål. Och de är ju välkända för gjutning och smide och metallformsprutning. Det vi ska göra i det här projektet är att tillverka dem från gasatomiserade pulver och additiv tillverkning eller het isostatpressning. Det har visat sig i en förstudie till den här förstudien som jag har gjort att när man använder den här annorlunda tillverkningstekniken så kommer man behöva vara ganska noga med sammansättningen. Även om vi kommer att hålla oss inom standard så påverkar små variationer i halter påverkar den slutliga mikrostrukturen. Det såg vi i vår förstudie och det finns även publikationer från senaste åren som visar att man kan få svårt att uppnå den önskade mikrostrukturen. Så då har vi ett koncept som vi ska försöka verifiera. Projektparterna, det är Sverakima, där jag är koordinator. Sen är det Höganäs, Carpenter, Powder Products, Quintus Technologies och Bodycote Hip som deltar i projektet. Eftersom det här är en nystartat projekt ska jag berätta om angreppssätt och mål. Eftersom vi bara precis har börjat. Det vi ska göra är att vi ska använda modellering för att förstå mikrostrukturutvecklingen. Och den modelleringen bygger på termodynamiska och kinetiska beräkningar, men som vi även kopplar till andra materialmodeller. Anpassade sammansättningar tillverkade faktiskt redan. Ska vi utvärdera experimentellt, men i den här förstudien så kommer vi bara titta på mikrostruktur och hårdhet. För det är det vi har möjlighet att göra inom den här ramen. Vill man fullständigt utvärdera de här så kommer det kräva fullskaletillverkning och det ligger inte inom ramen för förstudien, men i så fall i ett fortsättningsprojekt. Sen kommer vi titta på värmebehandlingarna och se inverkan av tryck genom att göra värmebehandlingar i HIP. Så det kommer göras ett antal försök här. Så målet med projektet är egentligen en möjlighetsprövning av det här legeringskonceptet som vi har. Metodikutveckling av modelleringen. Det är ju intressant att ta fram tekniker för hur vi kan modellera mikrostrukturutvecklingen för pulvermaterial. Och så kunskapsuppbyggnad. Om man tittar på koppling till agendans mål så är huvudsakligen är den här punkt 3, öka materialutvecklingstakten genom att använda modellering som man kopplar till experimentell verifiering. Men även punkt 4 och 5, eftersom all pulvertillverkning eller pulverstål är flexibel tillverkning och även resurssnåla. Så det var det jag skulle berätta. Så tack för. Tack så mycket, Karin. Några frågor? Ja. Svara på det eller vill svara på det. Men när du säger modelleringen, du talar, är det fasandelar liknande eller går du in och tittar på morfologier och sådana här saker i strukturen? Eller ligger utanför? Eller hur ser du på det? Ja, alltså framför allt så kommer vi titta på försöka utvärdera inverkan av kornstorlek på härdbarhet, till exempel. Och det ska du modellera också då, eller? Ja. I
okay. stora drag. Men det är också fasandelar förstås och inverkan av ställningshastighet på... Mm. på men det är ju en förstudie, men vi kanske... Det skulle vara intressant med morfologin, men det kommer vi inte kunna göra fullt ut. Okej, okay, men tack. Fler frågor? Det verkar inte så. Tack så mycket, Karin.